Jag vet ni vad, det tog 3 dagar att köra hit från Göteborg. Men nu är jag äntligen här i Baskien som är utgångspunkten för mina äventyr. Där det ska bli både surfing och gourmandiska upplevelser. Så välkomna till Gone Camping! Le Pavillon Royal är det ståtliga namnet på campingen strax söder om Biarritz på den franska västkusten. Detta är den enda 5-stjärniga anläggningen i området som har strandläge. Den långsmala campingen erbjuder 240 tomter för rullande ekipage och 75 tältplatser. Läget är minst sagt förstklassigt. Och oavsett vilken tomt du väljer så kommer du alltid att höra vågornas muller då de dundrar in ifrån Atlanten och Biscayabukten. Och det är just dessa vågor som har lagt grunden till Biarritz som ett surfmecka av yppersta klass. Det var nämligen här som vågsurfingen i Europa föddes under 50-talet. Med klassiska atlantvågor som The Parliament och Côte Basque. Staden som har mellan 30 000 och 100 000 invånare, lite beroende på när på året man räknar, har varit en populär semesterort sedan mitten av 1800-talet då kungligheter och kändisar ofta besökte Biarritz. Än idag så lever den lite lyxiga känslan kvar, men nu så har den på ett charmigt sätt blandats med baskiska traditioner och skön surfkultur. En bättre plats att testa vågsurfing på än i dessa klassiska vatten, det är ju svårt att hitta. Så därför har jag bokat in mig på en nybörjarkurs hos Svenska Surfakademin som hämtar och lämnar vid campingen om så önskas. Exakt vart man beger sig, det beror på vädret, vind, vattenstånd och vanan bland eleverna. Denna dag så blev det härliga Handeia som ligger ett stenkast ifrån den spanska gränsen. Efter att ha hittat en våtdräkt i rätt storlek så beger jag mig ner till stranden för den allra första lektionen. Surfing är så otroligt mycket mer än att bara rida på vågen. Framförallt på sådana här fantastiska platser. Det finns otroliga restauranger, bra häng runt omkring. Surfing är ju en livsstil. Det är väldigt enkelt. Alla kommer upp, alla fixar det. Alla kan stå på en surfbräda. Och det är, tror jag att det finns någon form av spärr och oro för att det ska vara så svårt och omöjligt att hålla på med. Och så är det ju inte alls. Man vill hitta lugnet i alla fall. Gå ner försiktigt, kolla in vågorna, ta brädan försiktigt med sig ner och känna in lugnet ibland så här. Här får jag lära mig att jag är så kallad goofy. För så kallas det nämligen när man föredrar att surfa med den vänstra foten fram. Jag älskar goofy, jag tycker att jag goofy. Men då får man sina egna vågor. Jag menar, ja, och vänster, exakt. Alltså det som är grejen, då är det lite färre som gör det sen. Min bild av vågsurfing är att det är coolt och graciöst. Men inledningsvis så känner jag mig mer som en säl som inte vågar nudda vattnet. Oavsett vilket så är syftet med övningen att få en känsla av brädans balans, vågens kraft och inte minst att ha kul. Och det är någonting som vi verkligen har. Efter en timme så ropar Jens att det är dags för lektion nummer 2 som handlar om hur man snabbt tar sig upp till stående på brädan. Det gäller att vara explosiv och ha rätt teknik, men som alltid så ska det göras med stil. Surfing för mig är en sån otroligt fin kombination av 2 ytterligheter. Dels är det lugnet, alltså det meditativa, och dels är det adrenalinkicken. Och när både adrenalinkicken och det meditativa samspelar så blir det som fantastiskt skön känsla. På månen, jag har inte varit på månen nu, men jag kan tänka mig att istället en shortcut istället för att springa runt på månen så är det nog att testa surfing. För du är väldigt så fri, både mentalt, spirituellt, men också den tyngdlösheten att lyftas upp av havet. I början så får man hjälp av instruktörerna som skjutsar igång oss på lämpliga vågor. Men det dröjer inte länge innan jag lyckas fånga dem på egen hand. Och rätt som det så ställer jag mig upp och gör något som jag längtat efter sedan jag var en liten grabb. Jag surfar. Stolt eufori är nog det bästa sättet att beskriva känslan. Jag tror att en vanlig missuppfattning kring surfing är att man måste vara en stor biffig snubbe, dundra fram i en tub i pipeline jagad av en haj.
Vi ser ju surfing som jazz och soul. Det är snarare att man jazzar fram med vågen, en liten härlig våg. Jag vill inte surfa de här 15 meters vågorna, utan jag gillar istället vågor som är så 1 meter höga och 300 meter långa liksom. Efter ett par härliga dagar på beachen är det dags för mig och husbilen att rulla vidare. Och efter bara en timme så är vi framme vid spanska San Sebastián. Bästa platsen för att blicka ut över staden, som är ungefär lika stor som Uppsala, är från Monte Igueldo. San Sebastián är Europas mathuvudstad nummer 1. För ingen annanstans i världen finns fler Michelin-guide-beprydda restauranger per capita än här. Men du bör inte gå på någon dyr restaurang för att njuta av alla underbara smaker. Istället så ska du satsa på pinchos. För att lära mig mer om stadens matkultur så har jag bestämt träff med guiden Anna, som har lovat att ta med mig på några av hennes favoritrestauranger. The flute and the drum. The flute, it has 3 holes. That's why you can do one with a hand and one drum with the other. It's a little bit Scottish. For us, the pinchos is like the fast food. So we go to the bar and we have a pincho and a coffee, and then we go for lunch at 2 o'clock, more or less. And it's very important, that social style. It's a way of life. Let's try it. And it's a traditional one, very nice. This is one of the most favorite ones. This one is the one that is called gilda. You see those pickled peppers, the anchovy and the olive. It's very good. Let's try this one. Straight. Everything. Everything. There's an explosion of... Oh, it's good. It's mild, but it's salty. I could do this all night. You see, when we eat pinchos, we never sit down. And there is no chairs, nothing. You come here, you have 1 pincho or 2, and then we go to the next one. We're going to a bar which is modern, let's say. Everything is written on the wall. Hola, Oscar. Gracias, jefe. So the makobe, I think, is one of the most famous one. Makobe is a hamburger, small slider. The bread is red and it has been made with ketchup. And instead of having French fries, it has a banana. Banan chips. Oh, kolla in det där. Om du inte var hungrig innan så lär du bli det när du ser överflödet av läckra rätter som kan bestå utav en soppa eller en macka och allt däremellan. Oavsett om du vill ha klassiska smårätter eller nyskapande kreationer så har du mycket att välja mellan. Bara i Gamla stan i San Sebastián så finns 148 pinchosbarer. Och bättre mat per investerad krona, det har jag aldrig haft nöjet att njuta av. Ever. Under hundratals år så har vandrare lockats att gå längs de caminos eller pilgrimsleder som finns i området. Och omgivningarna är sagolikt vackra. En timme från San Sebastián så ligger klostret San Juan de Castellguache, förbundet med fastlandet genom en smal stenbro som bjuder på 241 vindlande trappsteg. Jag har ju sett många fantastiska platser och byggnader genom åren. Men det här klostret, det spelar en helt egen liga. Klostret är tillägnat Johannes döparen och har funnits sedan 800-talet. På den främre väggen så finns en klocka som används flitigt av besökare, eftersom legenden säger att ens önskan kommer att gå i uppfyllelse om man ringer 3 gånger. Det finns som sagt mängder med kaminoleder att välja mellan. En del är kortare, andra tar flera månader att genomföra. Vill man följa den allra första, The Original Way, så startar vandringen vid katedralen i staden Oviedo. Här får du den första stämpeln i ditt Caminopass och sedan så följer du raden av snäcksymboler ut ur staden mot ditt livs äventyr.
Rutten genom det böljande landskapet tar 10-14 dagar och på vägen passerar man såväl vackra kloster som tusenåriga broar. Oavsett vilken led du väljer så är slutdestinationen densamma. Staden Santiago de Compostela. Här finns ett par fina campingar att välja mellan och jag bestämmer mig för att slå läger på den högt belägna Camping As Cancelas. Den året runt öppna anläggningen har både tomter och stugor för uthyrning och stor pool för den som vill svalka sig. Men bäst av allt är ändå läget. Det tar bara 20 minuter att promenera till staden och den väldiga katedralen. Anledningen till att katedralen blev ett viktigt vandringsmål är att man på 800-talet fann en grav som man menade innehöll kvarlevorna av aposteln Jakob den äldre. Detta fick pilgrimer från hela Europa att strömma till, bland annat den heliga Birgitta. Även om man inte har vandrat själv så är det en upplyftande känsla bara att bevittna alla pilgrimers lättade och lyckliga uttryck när de når slutdestinationen. Det vilar helt enkelt en härlig frid över platsen. Ja, och katedralen är faktiskt inte bara slutmål för den som ger sig ut och vandrar längs lederna. Vi är också slutet för det här programmet. Men tack så mycket för att ni har varit med oss på vår resa genom norra Spanien. Och så hoppas jag som vanligt att vi ses antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Surfskolan i Biarritz drivs av Surfakademin. Mer information om vandringslederna hittar du på Camino Ways. Under vår resa så bodde vi på Camping Pavillon Royal samt Camping As Cancelas.